Erik, ska vi kika igenom veckans träning eller? Visst. Ska bara kika kalendern. Ja. Hur ser det ut? Vi har ju träningsprogrammet här då. Ja. Det är ju två pass om dagen som du ser. Måndagen där, gymmet. Vi ska ju in till stan på så här tv-spelsturnering då. Just det, den kan bli sent. Det är nog hela dagen. Den brukar runt 1-2 va? På så det, ja, så det är bara att stryka hela dagen där. Ja, det går bra. Löpning tisdag morgon. Kommer vara morgon. Ja, alltså man måste, det är viktigt att sova. Ja, det är det. Nej, det går inte. Den går bort, ja. Paddling, det kan funka. Ja, det kan jag göra. Onsdag morgon. Förresten, paddling tisdag eftermiddag där. Vi har alltid stående fika tisdag eftermiddag. Det blir ju stryka den jävla. Det blir ju stryka den. Det hinner vi inte med paddlingen där. Gym då, onsdag morgon. Ja, men det är biceps armar står där. Det funkar kanske. Det tror jag. Lite för det är ändå halvdagsvila där. Så ja. Biceps armar på onsdag får stå. 20 minuter armar. Det blir bra. Ja. Den kan vi köra. Skidor torsdag förmiddag. Bilen skulle in där. Det går ju... Ja, man går ju inte till Täby. Det gör man inte. Det gör man inte. Nej. Skidor får strykas. Löpning. Ja, nej, det här vill inte göra. Ja, löpa, nej, det är... Just det. Gym på fredag, förmiddag, tvätttid där. Samtidigt? Nej, det är inte. Det gymmet går ju bort. Paddlingen på fredag, och hur ska vi få in den när det är fredagsmys? Måste man ju handla och få in allt. Alltså, jag tycker det är så tråkigt att paddla på fredagar. Nej, fredagsmys. Lördag, paddling då. Ja, men det kanske man kan se lite ut. Starter, va? Starter är det. Tre starter har vi där. Den kan vi köra. Den kör vi. Skidor på lördag kväll. Är det inte Melodifestivalen? Det är Melodifestivalen, står det här. Ja. Ja. Då blir det ju inte skidor lördag kväll. Två pass har vi kvar. Vi är ändå ett mer än förra veckan. Det är riktigt bra. Det är bra. Alltså, det här kommer bli OS. Fy fan, nu kommer vi. Bra! Schysst! Säger vi det. Ses om tre dagar. Maxlöpning. Men du, jag har fått det här spelet. Aha. Skitbra, det finns ju träningsmod på den jäveln. Då slipper vi springa. Det är ju kallt. Det här är mycket bättre. Skitbra. Ja, nej, men det blir spelet. Det blir spelet. Ja. Ja, det räknas. Ja, Bengt ringer. Ja. Ja, svara. Hallå Bengt. Ja, tjena. Ja, har du skickat teknikfilmen på mig och Erik? Ja, perfekt. Jag kollar här. Ja, vi har fått den. Okej, vi rullar den nu då. Ja, just det. Sätta i samtidigt, säger du. Ja, okej. Sträcka på armarna. Sätta dig samtidigt på samma sida. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, men visst. Ja, ja. Tack för tipsen. Ja, vi vill ju köra vidare på samma upplägg. Ja, det, jag menar, vadå sätta dig på samma sida? Han kan ju ingenting liksom. Nej. Nej. Ja, ja. Nej, vi kör på som vanligt. Ja, det gör vi. Ja, absolut. Bra, bra. Sätt den här killen, han full level 25 på det här. Kolla på det. Jävligt. Tumt. Ja, luggen där. Fan.
Det börjar krypa i magen lite. Och det är ju trots allt lunch. Jag är också ganska ung. Vad har vi då? Jag har fisk, köttbullar, rester. Ja, vi har ju det gamla vanliga också. Ja, rester är inte sugen på. Vi får ta det gamla vanliga, tror jag. Ja, vill du ringa eller? Ja, jag kan. Har du numret? Ja, det ligger som favoriter här på... Du bara trycker grön telefon. Okej, ja, perfekt. Ja, tjena, det är Petter. Ja, Erik är här också. Tack för igår förresten. Det var kul. Du, vi tar det vanliga. Två dubbla kebabtallrikar, ja. Precis. Gud, sallad också. Sallad. Erik vill ha sallad. Ja, jag vet. Ja, jo, men han har en nyttig vecka. Ja, men det blir bra. Japp, vi ses om 10 minuter. Ja, jo, men med varsin 2 liters cola också ska vara. Men det är det vanliga. Bra, vi ses. Hej. 10 minuter. 10 minuter. Schysst. Då blir det nyttiga sallad alltså. Jajamän. Ja. Ska man gå hem? Ja, tjena. Har du kört? Ja, jag har tränat precis. Ja, jag ska köra nu. Ja, du ska köra nu? Ja. Okej. Ja, men lycka till. Ja, tack. Ja. Hej. Hej. Skönt. Dags för hemgång. Hej. Har du kört? Ja, jag har kört, ja. Ja. Ska du köra nu? Ja, jag kör nu. Är det Sara? Nej, jag vet inte. Hon skulle nog komma lite senare, tyvärr. Du är bäst att köra på dig. Ja. Hej. Hej då. Tjena, hej. Du har kört? Ja, jag har kört. Ja, men vi hörs. Ja, vill jag inte ses? Nej, det gör vi inte. Hej då. Ja, hej då. Sex and the City samtidigt. Det är så spännande. Jag menar, ska de gifta sig, ska de inte gifta sig? Det är helt sjukt. Ja, men vad bra. Då hörs vi sen. Hejdå! Pass. 10-4 minuter. Är 10-4 minuter är kul? Nej, inte lika kul som det här.
Jag har alltid hört att ska man bli riktigt bra, då ska man ha kul. Ja, det har alla sagt. Det har jag också hört. Ja. Vi kör vidare. Då kör vi vidare. Det är så vi gör i Växjö Elit.